gjorde ju en segerdans upp på scen. Vad har du lärt dig det någonstans? Ja, den segerdansen var faktiskt, jag var sjukt anspänd fortfarande när jag gick upp, men Günther Mårder då som är konferencier dansade, så jag försökte bara liksom slappna av och hänga med honom. Nu står vi här på EYs gala Entrepreneur of the Year där årets entreprenörer ska koras. Ikväll ska vi verkligen hylla allt i entreprenörskapet som ligger till grund för jobbskapande, nya vinster som sen beskattas och kan ligga till grund för vår gemensamma välfärd. Det här är samhällshjältar som ska prisas ikväll. Du sa att du inte har velat kalla dig entreprenör. Fick du en liten boost nu att göra det? Nu kan vi kalla det young entreprenör. Lisa young entreprenör. Låter passande. Ja. Ni är ju väldigt närvarande på sociala medier. Hur mycket tror du att det har liksom konverterat i försäljning för er? Nej, men det är ju allt. Jag fick precis siffror från en varumärkesundersökning och i generation Z så har vi 75% varumärkeskännedom. Vilket är så här, jag får typ gåshud hur sjukt det är tack vare sociala medier. Vad har du gjort för misslyckanden på vägen som du ändå är glad för att du har gjort idag? Glad för att jag har gjort misslyckanden. Första bolaget Glocalnet, jag la väldigt mycket tid. Jag la en dag i veckan som vd och var på att starta i Danmark. Och gravitationskrafterna var emot oss och de skulle aldrig lansera det teamet. Men vi lyckades få alla att få jobb hos en konkurrent. De tog över alltihop och 2 tackade nej. Det var vdn och säljchefen som startade eget bolag som blev framgångsrikt. Och vdn gifte sig med headhunter som hade rekryterat honom. Så jag kände det var happy end på ett misslyckande. Vårt största misstag är väl att vi har skyndat lite väl långsamt, att vi har varit lite försiktiga. Men det kan man väl vara lite glad för att vi har varit väldigt försiktiga med pengar till exempel. Vi har aldrig lånat några pengar och vi har hållit benhårt i ekonomin. Många vågar man dela med sig. Man har gjort många. Nej, men allt ifrån rekrytering till, man har gått på jättemycket minor, men det har ju blivit de bästa lärdomarna. Så att man kan kolla tillbaka nu och både skratta och vara tacksam över att man lärt sig mycket. Vi har gjort detta i 5 år och brukar säga att det är så här, livets bästa skola, utbildning. Aldrig lärt mig så mycket på 5 år. Det finns ju alltid misstag som vi har gjort som man kanske inte kan komma på, men vi har lärt oss av misstagen och det tror jag är det viktigaste. Hur vet man att det är bra att fortsätta satsa på en idé? Om den är lönsam. Ja, bra svar. Har ni har varit? Ni är bröder. Finns det någon utmaning i det? Visst finns det utmaningar i det, men det är också ett stort komplement och stöd till varandra. Och vad tänker ni framåt nu då? 2026, vad blir nästa steg? Ja, men 2026, alltså vi har ju funnits i över 150 år och vår plan är att finnas minst i 150 år till. Så den lilla uppgraderingen jag föreslår är att vi måste hjälpa marknaden att sätta pris på natur. När vi gör det så kommer vi kunna fortsätta så som vi har gjort i 200 år och bara fortsätta innovera och förbättra och skapa mer och mer välfärd utan att förstöra den plattform, det vill säga planeten som vi står på. Så vi behöver uppgradera, annars går det inte bra för oss, men jag tror vi kan göra det.